Roger Wahlman vill se höra vad som Urban Kronos kan göra idag. Ja, jag tycker han ser lite knöligare ut idag jag faktiskt, men formen det sista loppet har ju bevisat att han kan vara med och kriga om segern. Men jag tycker ändå att han såg lite knöligare ut i provstarten. Så de som håller på Disco Volante kan vara lugna då? Behöver inte oroa sig för Urban, eller? Ja, oroa sig kan det väl, men det kan vara så att den vinner Disco Volante. Jaha, vi kör! Som inte vinner, det är nummer 8 Rushmore Face som inte kommer till start. 640 meter avslutar vi med. Och här då, den klara favoriten med 7 Disco Volante. Jag tror att Rushmore som kommer trycka på gasen idag från start. Han har varit lite försiktig med det tidigare, men idag blir det åkav. Det är min känsla. Alldeles strax, V75s sista avdelning. Kan det vara en häst för elitloppet Disco Volante? Vi får svaret om en liten stund. Startbilen släpper iväg om det här 7 Disco Volante. Är kvick den första biten, men det är också nummer 2 Urban Kronos. Mellan nästa 4 Overtime och så fin 5 Get a Winner. Men här utifrån kommer stor favoriten 7 Disco Volante. Andra favoriten är ledningen, men jag tror inte att Örnes Kinsson kommer bråka med Ulf Olsson Disco Volante nu. Jag skulle tro att han släpper ifrån sig ledningen, eller? Ja. Är det så att Olsson ens provar? Nej, ja, han la sig nog lugn ut väldigt där och Kinsson verkar inne på att köra ledningen än så länge. Eller kommer det en attack ut på långsidan här från Ulf Olsson i röda kläder bakom nummer 7 Disco Volante. Som kommer upp fram och känner lite grann på nummer 2 Urban Kronos som kommer upp till 500 meters passering. Där bakom nummer 4 Overtime och så fin och 5 Get a Winner. Halvarvet där, kilometer tidigare, det är ganska så lugnt ändå, jag har runt 10 på min klocka. Ja, det blir svårt att få en seger ut under 1.10 nu när det är så här kört. Och Ulf Olssons häst får det se lugn ut väldigt och det är viktigt. Men det är en förhållning som inte släppte ledningen. Han väljer att lägga sig lugn där och hålla oss loppet. Kolla bort den omsidan, vi kollar längre ner som 3 i andra spår, 6 med LBM, fjärde ytter 9 Well Done Lamarck, följt av 11 Divis Perseverance, det bakom också nummer 12 Hotel of Face. Det går väldigt lugnt i loppet just nu Patrik, med nummer 2 Urban Kronos och 7 Disco Volante sida vid sida. Ja det gör det, och med Track Angle nummer 3 och Ponchi så borde segern stå mellan de här två första hästarna. Jag tror personligen att Disco Volante krossar ledaren. Galoppade för nummer 6 Melby Emerald. Sin i sista sväng med nummer 2 Urban Kronos. 7 Disco Volante finns på utsidan. På gång i tredje nummer 9 Well Done Lamarck. Men nu är det så att nummer 7 Disco Volante ska koppla greppet här om den ska vara tal om någonting. Körspöt ligger under armen på Ulf Olsson. Han börjar gå i clinch med ledaren. Men Örnes Kinsson har lite kvar ändå. 4 Overtime och så fin följer det bakom. Hur är status med 7 Disco Volante när upploppet är kvar? Längre prov nummer 9 Well Done Lamarck. 2 Urban Kronos, 7 Disco Volante koppla greppet i andra spår. Melander kan dansa disco hela natten lång i Enköping. 7 Disco Volante vinner. Disco Inferno. Och kanske dansade man in i elitloppet med den här insatsen. Inte helt omöjligt. Alltså hästen är jättebra. Alltså insatsen är femstjärnig absolut. Men alltså svårt att se att det ska räcka mot eliten. Det är kul att ni tycker olika, tycker jag. Ja, och jag måste lämna för en kort paus nu. Ja. 7 Disco Volante avslutar den stora favoriten. Vinner, vi har mer att bjuda på i V75 direkt. Så bara att hänga kvar. Disco Volante är någonting speciellt från positionen utvändigt av ledaren. Så vinner man till slut mycket säkert. Ulf Olsson körde till seger. Stefan Melander från Enköping sköt det. Ja, precis. Han var ju 76 exemplar. Lite oro var det väl, men han var kanske lite heta när han var förut. Men nu är det loppet vart han kanon, så att det var inga orosmål på himlen. Kände du dig säker på att du skulle slå Örjan Kinsström Urban Kronos som var invändigt? Ja, men det vet man ju aldrig riktigt. Jag tycker det kändes väldigt bra 3-4 kvar, men jag tyckte det imponerade bra på alla sist också. Men jag vet att jag har en bra häst som går hela vägen i mål, så att jag hade goda fått i alla fall. Några av oss i sändningen säger att Disco Volante borde vara aktuellt för en rosa biljett. Vad säger du? Nej, man får gärna vara med nästa år istället, men det bestämmer ju ägarna och tränarna. Han är trots allt väldigt grön och inte mött. Håller inte den hårdheten kanske att möta de hästarna, men det är inte jag som har gjort. Du bara kör, grattis! Ja, tack!